Sådär. Hej och välkomna i regnet. Ja, vi är inte i Gränna. Vi är inte på Visingsö. Men vi är lite deppiga. Vi är lite deppiga. Vi har kommit hem. Vi åkte hem en dag tidigare. Och det här var... Vi kom hem i förrgår. I fredags. Idag är det söndag. För det skulle ju bli ösregn på lördagen. Och det blev det. Det var inte så kul att köra i. Så då valde vi att åka hem på fredagen. Och sitta och titta på regnet på lördagen. Precis. Och så regnar det idag också. Så ja, det här avslutar Gränna. Och det här avslutar också hela sommaräventyret 2021. Så ja, vi har varit på rull. Det blev nästan 3 veckor då. Ja, det blev 21 dagar prick. Ja, just det. Ja, vi åkte på lördag och kom hem på fredag. Ja, just det. Och det var hur bra som helst. Så vad har vi lärt oss då? Att det är inga problem. Inga problem. Inga bekymmer. Han är lycklig. Eller? Ja, det är vår grej har vi upptäckt. Ja. Alltså det är vår grej. Vi vill inte åka hem. Vi vill inte vara hemma. Men det här är hemma. Ja, lite så. Precis. Men då måste ju grannarna tycka att vi är helt puckade som sitter i våran husbil nu på våran tomt. Ja. Men. Så kan det vara. Ja. Nej, så det blir väl att vi bara packar om typ och så åker vi igen snart. Ja, vi tänkte ju ta sista dagen där fredag till lördag och åka till Nyköping. Men då blev det nog, det kanske blir nästa äventyr. Åka dit och du ville se... Stenuren. Ja, just det. Men annars, vad har vi lärt oss? Vad har vi lärt oss? Det är ett enkelt liv, ett fritt liv. Ja, och vi hade nog det mesta. Vi glömde väl... Glömde du något hemma? Ja, du glömde någon form av solskydd eller något. Mm. Det var ju lite mera sol än vi trodde. Men annars så... Nej. Allting flöt ju på ganska bra. Man ska komma tidigt till ställplatser. Det har vi lärt oss. Ja. Vill man inte ha en tidig morgon, då ska man boka en camping. Mm. Precis. Men annars så... Ja, jag trodde inte vi skulle få plats i Gränna, men det fick vi ju. Men vi var ju där tidigt så. Mm. Så ja, nej. Det går bra att cykla 4 mil också på en dag. Ja, vi kanske behöver någon liten värmare då. När det går ner under 10 grader. Ja, det var rätt kallt då. Eftersom den här bilen inte har en elpatron. Så när vi står på el så hjälper inte det. Så då kan det vara bra med en liten värmekälla. Men jag har redan kollat ut den. Så vi ska skaffa det. Och sen så ska vi nog skaffa en gasolflaska till. Så kan man dra på gasolen också. Och en safe. Ja. Så det... Sen har jag lärt att det går bra att diska i kallt vatten. Jag vill liksom spara på gasolen. Och då vill jag inte... Och då har jag inte ens värmt vatten. Det går jättebra. Det blir rent och fint. Så det funkar. Det blir lite kallt när man tvättar händerna. Men ja, det funkar. Och att en toa räcker i typ 4-5 dagar innan den blir full. Om man går på toa där man kan gå också. Ja, det är just det. Vi har faktiskt lärt. Vi är nog mera... Jag tror att vi kommer att vara mer medvetna när det gäller vatten och sådana här vattenförbrukning hemma. Förut man bara drog på vattnet och tänkte inte på det. Men här har man ju begränsad mängd både av vatten och man vill inte ha för mycket gråvatten. Så då försöker man ju minska på det hela. Så förhoppningsvis kan vi ju minska på vattenkonsumtionen hemma också. Det är ju bra för miljön. Men nej, vi... Ja, 3 veckor. Och nej, det är liksom... Ja, mer smak. Mm. Trots att vi har varit på varandra hela tiden på de här... Kan det vara 10 kvadratmeterna, 14 kvadratmeter. Mm, ja. Så det... Ja, det känns som när vi träffades ungefär. Ja. Ja, nej, så... Ja, tack för att ni har tittat på den här filmen och de andra filmerna, hela sommaräventyret. Så syns vi förhoppningsvis snart i ett nytt äventyr. Vi ska filma lite mat här snart. Det är konstigt också att stå på uppfarten och laga mat i Peppes kök, men ja, det är så det kan bli. Så tack för att ni har tittat. Sätt en tumme upp om ni gillar det. Kommentera gärna. Ge oss tips på vart vi kan åka. Ja. Vilka ställplatser som är bra. Eller fricampingar som är bra. Vi ska ju fortfarande
Vi tänker ju att det är åtminstone minst en och en halv månad till. Så det är ett par turer till som vi vill göra. Så får vi tacka för den här gången. Så tack och hej. Hej då.